Vi sitter här med Charlotte Perrelli, kommit precis från repetitionerna på Skandinavien. Hur känns det så här första dagen? Ja, men det känns jättebra. Det är så svårt därför att normalt när man gör såna här grejer och det är så stora nummer och det är så mycket, du vet, det är dans och det är viktigt med vinklar och små ord i kameran här och var, då känner man alltid att det är en lång resa kvar, men det är inte lördag förrän på lördag. Men nu känner jag så här, jag körde den en gång och kände att jag känner mig färdig. Och de bara, nej, vi kommer med den, behöver faktiskt två gånger till. Är ni säkra? Ja, det är vi. Okej, ja, men då kör vi två gånger till. Det är ju så enkelt med det själv. Jag kan ju bara leverera det jag ska. Och jag har det liksom i mig och jag kan det. Så att det är bara tuta och köra. Det känns som ett, ungefär som om man ska göra idrottsskalan. Du vet, man går in och känner att nu levererar jag låten. Och sen, du vet, lite den känslan. Det kändes jättebra och fantastiskt kul att få göra låten. Jag är glad för att vara med i år. Jag tycker att det här är kul. Och jag ser ingen prestige eller press i det. Utan jag tycker att det är genuint roligt. Ni är väldigt avskalad, Charlotte Perrelli, vid Melodifestivalen 2017. Men berätta, varför tog du det här steget? Och, ja, ensam på scen med en gitarr. Glittrig gitarr visserligen. Ja, man måste bjuda på lite slager. Nej, men jag anser någonstans att är man artist så måste man våga utvecklas. Man måste gå vidare. Man kan inte stagnera. Artisteri handlar om att våga uttrycka känslor, om att våga hitta nya vägar. Och någonstans så kände jag att jag hade inte ens Melodifestivalen in mind när jag började skriva på mitt nya album. Det var inte förrän jag började skriva på den här låten och insåg att den här texten passar i detta forumet. Och då var det så där, oj, men det här är en helt annan grej. Kanske just därför är det rätt att göra det. Man ska ju också vara realist och inse att titta hur Melodifestivalen ser ut. Alla åker ut som är gamla slagerävar och det inkluderar säkert för mig också. Mm. Men det jag menar med det är att då spelar det ingen roll om jag gör sån här typ av låt eller om jag gör en upptempolåt, för det har inte med det att göra. Men jag känner ändå att det här känns roligt att göra för mig. Och det är viktigt att visa att man faktiskt är modig och vågar göra något annat. Det skulle vara väldigt enkelt att hoppa in och lägga karbonpapper på det man har gjort tidigare och bara hoppas. För att hur man än ser det så de fansen man har skulle ju då tycka att oj, vad roligt. Mm. För det är någonting vi känner igen och vi är vana, vi ser Charlotte i någon liten miniblåsa och dansa och strötta runt. Men jag vill inte göra det lätt för mig. Jag känner att jag är så pass gammal, jag har modet att våga göra något annat. Och jag tar de smällarna med att hälften blir besvikna och hälften hyllar mig för att de tycker att det är modigt och för att de tycker att det känns äkta och riktigt. Man får ta det liksom. Så är det. Jag tyckte jag läste i någon intervju att du sa att du inte skulle ha någon muskortkjol på dig. Nej, det ska jag inte. Jag vet inte om du såg vad de hängde upp eller vad de höll upp. Men jag ska inte ha det. Det har ju, jag menar, genom alla år som jag varit med Melodifestivalen så kommer ju Sven ihåg att det har ju varit liksom sex dräkten. Jag har haft så mycket konstiga löp med diverse olika kläder. Men nej, det blir inget sånt, för det är inte passande till låten. Det blir något annat, det blir fokus på en annan grej. För just den här texten är personlig och ganska självutlämnande. Kan du berätta lite? Jo, men det är den absolut. Den är personlig därför att jag har upplevt de här känslorna i slagesammanhang. Men det är inte bara så att det handlar om mig och ingen annan. Därför att jag tror att du har upplevt precis det jag sjunger om. Jag tror att alla har gjort. Jag tror att det finns någon som är över 15 som inte har känt känslan utav när någon skrattar lite bakom ens rygg. Mm. Eller när man känner att jag kämpar och jag försöker så det verkar, men jag känner att det räcker inte till för att jag känner ändå inte att jag har folk med mig. Alla upplevt det. Det finns ingen väg som är rak och det finns ingen som kommer undan. Inte Charlotte Perrelli, inte du. Det finns ingen som gör det. Vägen är krokig och vi, man måste lära sig att leva med det någonstans. Och jag känner att jag tycker det är så viktigt. Det finns risk för att låta pretentiös och gammal och tråkig. Men titta bara idag på när prinsessan Sofia och Carl Philip går ut och pratar om hur stort näthatet är. Att de får stå ut med så mycket
jobbiga grejer. Det är inte bara dem, det är inte bara jag. Det är alla som växer upp i tonåren som idag slår på sin telefon på morgonen och kollar på sin sista instabild och ser att polarna har skrivit vad fet och ful och äcklig det är. Varför måste du ens finnas? Det där är ju vardagsmat. Och någonting som en del tycker är okej och accepterar. Och jag känner att jag har absolut inte uppfunnit hjulet. Och det är inget nytt under solen det jag säger. Men det tåls att upprepas. Om och om och om igen. Det räcker med att läsa tidningarna idag så kan man fundera på, håller vi oss till sakfråga? Är vi kritiska på rätt sätt eller går vi till personangrepp? Vi kan diskutera det faktiskt. Jag läste någonstans att du hade blivit kallad transa i något Eurovision-sammanhang, stämmer det? Säkert. Nej, men herregud, jag var i när jag kom till England efter Eurovision, då kom jag till en nattklubb, då var hela publiken utklädda till mig. Alla står i rosa kläder med blonda peruker, det var transer hela högen. Jag tog i och för sig det som något positivt och tyckte att det var ganska roligt. Vet du, jag har hört allt man kan höra om sig som person, allt och lite till, och det var riktigt bedrövligt för 20 år sedan när det liksom begav sig när jag vann Eurovision. De orden som var printade i tidningarna, kan man ifrågasätta hur en chefsredaktör släppte igenom. Vad var det för ord då? Vet du, gå tillbaka och googla på det, det är jättemycket och det står så hemska saker så att man kan ifrågasätta att löp får tryckas med de orden liksom. Och jag, men någonstans är det så att då var jag 24 år när jag vann Eurovision och jag kan undra ibland hur jag hade skinn på näsan och klarade av det. Att jag orkade, att jag stod emot, att jag inte knäcktes. Att mina föräldrar orkade. Att de orkade läsa detta om deras dotter. Och bo i ett litet samhälle och gå till jobbet och se folks... Vi är vanliga människor. Vi är inte konstiga för att jag har ett konstigt yrke. Och folk tycker säkert att du har ett jättekonstigt yrke. Men du är ingen konstig för det. Du har ju också känslor där innanför, precis som alla andra. Bara för att jag går högklackat på mitt jobb och är makead så betyder inte det att jag inte känner någonting. Min sköld är inte hårdare. Och någonstans så tycker jag att det tåls liksom att upprepas. Det handlar om vanligt folk, som vanliga ungdomar som lider av att vi har för hård jargong. Och även offentliga. Men är det värre också nu när barn kan tänka mig liksom att de kan se vad folk skriver om mig? Så är det ju definitivt. Jag har ju liksom verkligen fått preppa dem och säga, bara så ni vet det. Jag kommer förmodligen åka ut eftersom det är som, så ser det liksom ut. Och jag har inte en typisk slagelåt. Jag kommer inte bli ledsen. Ni behöver inte vara oroliga för mig. Liksom, ni behöver inte känna att, åh herregud, nu kommer mamma och tycker att det är jättejobbigt. Det är lugnt. Och de kan ju läsa, självklart. De är ju stora. Men ja, man får bara förklara för dem att alla människor är inte snälla. Folk skriver saker av olika anledningar, av olika skäl. Och tyvärr måste man lära sig att så jäkla illa är det. Men man borde inte behöva det. Den här texten är ju som sagt ganska personlig och självutlämnande. Hur reagerar Anders när du spelar på den? Men just den här låten tror jag att han kanske inte... Alltså han var ju inte med i mitt liv när det här begav sig eftersom vi inte levde tillsammans då. Däremot så är han ju väldigt... Han är ju en intelligent person som förstår hur saker och ting har varit. Och det behöver man kanske inte vara Einstein för att förstå i och för sig. Men jag tror att han tycker att det är ganska... skönt och viktigt att man gör någonting som man tror på själv. Däremot så finns ju massa andra texter på min platta som kommer som jag också har börjat släppa singlar som har varit kanske ännu mer personliga för honom där han faktiskt borde varit delaktiga. Imorgon släpper jag ju en ny singel och då den handlar om Anders liksom, om vårt liv och hur det känns och relationsgrejer. Och det blir ju såklart väldigt nära för honom. Lilla du som vi släppte idag som handlar om alla missfall. Det är ju jätte... Och det är nära honom också. För det är en del av han, även om det är mina ord. Jag tänkte faktiskt komma till det, för jag lyssnade på det nu precis innan vi träffades. Och så här lyder en del av texten.
Det finns ett rum i himlen där du bor, för den med små vingar och liknande sådär. Berätta, vad betyder det för dig? Nej, men det handlar ju helt enkelt om missfall. Jag har ju då varit med om både missfall, men jag också varit med om misabortion, som det heter, när barnet dör i magen. När man från en dag till en annan tror att det funkar, och sen kommer man till ultraljud och så ser man att hjärtat har slutat slå. Det lever inte längre. Och sen har jag då varit med om flera olika varianter där jag har fått bära barnet i 3 veckor innan kroppen stöter ut det själv. Eller har jag varit med om situationer där jag har fått opereras. Varit med om situationer där jag har tagit medicin själv hemma och det har stötts ut. Så att jag har fått min beskärda del av den trauman. Och så texten handlar ju om känslorna som man känner, både när man på något sätt binder kärleksband till någonting som inte finns riktigt ännu, som är lite subjektivt, för du vet det och du, det kanske inte syns jättemycket på kroppen, men du känner det ändå. Och man vet att det ändå är någonting som kommer komma snart, och man skapar ju band ganska fort faktiskt, som mamma kanske, och som kvinna i alla fall. Och har man varit med om det så gör man det jättesnabbt, för man vet exakt hela förloppet. Och det är klart att när det tar slut så blir det ju en tomhet liksom, och en rädsla och en sorg såklart, därför att man inser att det här lilla livet finns inte kvar. Och det här med att liksom ha ett dött barn i magen måste ju vara en helt otroligt jobbig känsla. Ja, det är ju vidrigt och det är ju fruktansvärt såklart. Det är ju att bära ett barn som är dött. Det finns ju de som gör när barnet är fullt färdigutvecklat i 9:e månaden som faktiskt är tvungna att genomgå en förlossning och det är dödfött. Kanske var ännu vanligare förr i tiden eftersom man inte hade ultraljudsmöjligheterna. Idag ser du ju det. Men nej, det är ingenting jag önskar någon behöver gå igenom. För mig har det varit tidigare i skedet, men dock så pass mycket så att jag har sett gravid ut och att folk har liksom vetat om det, och jag var tvungen att berätta för det syns för tydligt på mig. Och nej, det är inget roligt. Och nu sjunger de om det här ändå. Ja. Hur kommer det sig? Det var det Anders har ifrågasatt. Hur tänkte du? På riktigt, hur tror du att du ska kunna klara av att sjunga det? Och jag vet inte, jag har inte sjungit det live än. Jag ska göra det om ett par veckor första gången. Det blir säkert jobbigt. Ja. Men det är också livet. Jag tycker också det känns skönt att få dela med mig av saker som förhoppningsvis, idag så ser man ju på bloggen och på Insta att det rasar ju in kommentarer från människor som känner igen sig. Såklart, det här är jättevanligt. Var tredje kvinna har gått igenom ett missfall. Så vanligt är det. Någon gång i sitt liv. Och framförallt eftersom det ser ut som det gör idag, så vi tror att vi kan styra våra liv. Vi tror att vi skaffar barn när vi vill, för att vi styr vårt liv. Det funkar inte så. Efter 35 och framförallt efter 40 så är chanserna så fruktansvärt små. Det kan funka, men för dem det funkar är det ofta IVF eller så kanske det är donation av ägg. För att äggen är för gamla, det fungerar inte. Så jag säger till alla mina vänner, frys in era ägg när ni är unga. För det kostar inte många kronor. Och då kan ni välja. Då kan ni styra ett schema hur ni vill, om ni vill jobba länge. För det är så lätt att tro att jag skjuter på det, jag gör det sen. Det funkar för mig, det funkar för alla. Och sen så en dag så sitter man där och känner att shit, tiden rann iväg. Och framförallt kanske när man träffar en människa som gör sent i livet. Då har man ingen chans. Man kan inte värja sig mot åldern liksom.